Mycket måste stämma för att simma över Kalmarsund. Tiden måste vara rätt, man måste följa båt med besättning, gynnsamma väderförhållanden. Det är väl det viktigaste. En gammal livboj med en lina är tillräckligt som säkerhetsutrustning. Och det ska man använda för att kasta ut snabbt för att kunna dra bort en simmare ifrån en snabb eller stor motorbåt som kommer. Den 25 juli 2011 så fanns alla de här förutsättningarna. Och min släkt ville vara med om ett äventyr. Ja, det blir oftast ett äventyr när jag ska göra någonting. Och även denna gång så var det faktiskt ett äventyr. Och det innebar att jag inte kunde ställa stora krav på någonting. Vare sig på mig själv att jag skulle försöka simma snabbt eller på den service jag dock fick. Eller rätt sagt, jag umgicks med dem i vattnet på några meter. Någon gång så var jag säkert 100 meter ifrån dem. Och jag kunde faktiskt inte se dem ens. De var långt borta. Ja, men hur eller hur? Det var en lugn och trevlig simtur. Och jag sparade på mina krafter. Men den där gången när jag vände mig om då. Jag hade ungefär en kilometer kvar att simma till land. Och inte såg dem längre. Jo, då tänkte jag faktiskt på att det var ungefär ganska precis den platsen som en släkting till mig för 50 år sedan drunknade. Han var väl inte riktigt nykter, det var han nog inte, men drunknade gjorde han och strömmarna tog honom. Det går en massa undervattensströmmar där, så det är lite lurigt emot Ölandssidan där. Det är ju ett gott skäl till att ta följebåt. Min släkting han simmade inte, han var ute och fiskade. Hur eller hur? Jag gjorde ju så här att jag tog för givet att mina släktingar skulle förstå att när följebåten är framför mig så simmar jag mot följebåten, för då kan jag nämligen inte se mitt riktmärke mot land. Ja, det där glömde jag berätta. Så att de låg framför mig emellanåt och då simmade jag mot dem, men det bara är att de flyttade sig åt sidan lite. De följde med ekolod och kollade efter djuphålor som de kunde fiska i. Så att jag simmade zigzag. Simturen tog 2 timmar ungefär. Förmodligen så blev det 5-6 kilometer. Men det var ett fint minne i alla fall. Jag kan rekommendera att simma över Kalmarsund. Det finns många olika platser att simma på och det är en smaksak. Vissa ställen är mindre stön på, andra är mer